Jag träffar Rickard von Hofsten i mitt tredje Color Talks. Vi kör på svenska. Det känns bra. Och jag tycker, Rickard, du kan ju presentera dig själv. Det är ju bättre att du gör det. Men, ja. Vi är så att säga kreativa partners och vi har gjort ett projekt tillsammans. Och ja, precis. Du har ju så mycket själv att berätta om. Som jag kommer ju att skriva om dig också i en egen bloggpost. Och så. Men, ja, men kör en kort briefing om det. Ja. Hej alla som lyssnar och hej Charlotte, kul att prata med dig, det var ett tag sedan sist. Som man sågs fysiskt, inte minst i de här tiderna som vi är i nu. Ja, så är det. Jag heter Rickard som sagt och jag har ganska länge nu jobbat som fotograf på olika sätt, både kommersiellt men också i olika typer av mer konstnärliga projekt. Och där har jag haft glädjen att få jobba med dig, Charlotte. Det är några år sedan nu. Det rullar på. Vi jobbade ju, jag minns du kom till mig tidigt våren 2015 var det, va? Ja. Och ganska snabbt där så kickade vi igång det projektet som sen kom att bli en utställning både i Stockholm och i London. Hittills, så får vi se vad som händer. Hittills, precis. I framtiden. Ja. Men, och varför jag kände att du var en liksom, intressant kreatör som lite grann ploppade in i mitt liv och vice versa, var väl att du hade det här projektet Aurora Borealis på gång och mycket på idéstadie. Jag vet inte hur långt du hade kommit i dina design sketcher då, men det var ju en vision och så hade jag skrivit en text och en berättelse och tankar, just det här med de fyra årstiderna också. Ja, men precis. Och det här med att göra avtryck alltså i naturen så att säga. Ja. Jag hade ju då precis gjort eller hyfsat då tätt in på när vi pratade om det projektet, hade haft utställning på tema Carl von Linné. Och just blommor, växter och hitta metaforer för vad naturen representerar hos oss som liksom, människor, tänkande och kännande varelser. Så att jag tyckte att gå in i den världen som du beskrev där med just att ta avstamp i naturen förstås, men också just skiftningarna i årstiderna och hur naturen förändras hela tiden. Men också hur det går i cykler, att det är återkommande förändringar. Det tyckte jag var väldigt intressant. Så att det blev liksom att vi lite grann klättrade på varandras entusiasm för ämnet. Så att 1 + 1 blir 3 ibland. Ja, det blir ju, det växer ju så att säga. Jag menar, om jag hade bara gjort en kollektion så hade det bara stannat där. Men det här blev ju betydligt, det blir ju häftigare när man jobbar med andra kreatörer. Ja, det blir mer mångbottnat. Så precis. Ja. Och det var väl också din tanke med att koppla in någon som mig. För mig har det alltid varit intressant att liksom hitta synergieffekter mellan andra människor naturligtvis. För att då blir det, som du är inne på, att det blir mer mångbottnat och accepterat och man kan hitta. Och man kan ju inspirera andra genom det också. Ja, men absolut. Vi i Sverige behöver kanske lära oss lite att jobba mer så, tycker jag. Ja. Man ser ju det mer internationellt, alltså mycket i Frankrike till exempel. Där är det ju så himla naturligt att jobba så. Alla är liksom, det är alltid grejer på gång, va? Ska du hänga på det här projektet eller det projektet? Eller? Det är mer naturligt, va? Ja. Det blir ju också mer flow i saker. Som det är mer flow i saker och det behöver inte vara stora grejer. Det kan bara vara ett litet projekt som händer en eftermiddag, en lördag eller något. Vi drar igång det här. Eller något, va? Och jag tror ju att det här kommer att komma mer.
det tror jag faktiskt. Men hur upplever du svenska? Du jobbar ju ganska mycket internationellt, och då framförallt Frankrike och Paris. Mm. Men du menar alltså att du märker en ganska tydlig skillnad i folks approach? Ja, alltså, när det kommer till kreativt arbete. Ja, alltså man blir liksom, och folk bjuder på sig själv. Jag fick ett mail här för inte så länge sedan, en kvinna som, tänkte jag på dig faktiskt, som jobbar som make-up-artist i Paris. Och hon är, jag tror att hon är från Sydamerika, eller Portugal, ja, jag är inte säker. Men urtrevlig kvinna som skrev till mig och hade köpt min bok på en butik i Paris. Och var helt såld på de här bilderna som du har plåtat då. Jaha. Ja. Vad kul. Vad roligt. Och hon jobbar med modefotografering i Paris som makeup-artist. Mm. Och hon mejlade mig på Instagram. Mm. Och det här är så typiskt. Alltså man är liksom, man bjuder på sig själv. Jag köpte din bok, det var fantastiska bilder. Jag jobbar som makeup, kan inte vi rätt så, va? Ja. Så. Det blir mer connection helt enkelt. Och ja, man vågar. Så. Ja. Men, hon var förtjust i ditt fotografi, hon var helt såld på de här bilderna. Fyra årstiderna då, det var ju det som hon och ja. Hade, blev modellen och så. Mm. Vad roligt, så kul. Mm. Och det är kul också när, för att jag tittade lite på hennes CV och hon jobbar ganska, ja, hon är inte, och hon jobbar med ganska intressanta fotografer och så. Mm. Så att det är positivt när en sån känner sig inspirerad, för att det var ju det hon blev inspirerad. Mm. Kul, det är bara att du mäktar ihop på något vis. Ja, absolut. Det är bara roligt. Ja. Men det tycker jag också man märker rent generellt. De gånger jag har varit utomlands. Nu har inte jag jobbat så mycket utomlands. Men jag tänker. Det är någonting magiskt som händer när man kommer utanför. Mm. Och in i vissa andra energier på något vis. Hur folk är. Och vi är ju i Sverige ganska vana. Eller rättare sagt inte så vana kanske vid att kasta oss in i saker och ting allt för. Vi har väl liksom till naturen en försiktighet som det är väl på gott och ont, men det blir ju väldigt hämmande både på individnivå och jag tänker rent liksom gruppnivå. Ja, när det handlar liksom om kreativt skapande framförallt, va, det blir som de här synergieffekterna som nu har berättat till exempel med makeup-artister som jobbar mycket med modefotografering för stora tidningar och designers och så. Va. Alltså, det blir så här, oh, gud, hon gillar liksom det här uttrycket. Att jobba med naturen, det som vi presenterade där, eller det var ju liksom ett samarbete med ditt fotografi, din känsliga öga och allt det här. Wow, det här har inte jag sett tidigare. Det här är något, för det är ju så det fungerar. Du skapar ju, det är så du också skapar nya upplevelser. Ja, ja, ja. Gud, ja, gud, ja. Det, ja, precis. Nej, men verkligen. Och, ja, det är ju väldigt märkligt. Alltså, jag upplever också att ibland så i livet så kan man, jag tänker alltså det här med att få flow i livet. Ja. När man börjar dels vandra sin väg som man känner att man, eller när man börjar slå in på sin väg, alltså när man börjar följa sina drömmar och visioner, då tänker jag att saker och ting lättare kan komma till sig som är liksom menat för dig alltså det möjliggör att du lättare ska vandra den här stigen, men det förutsätter också kanske att du tar vissa obekväma beslut om dig själv och bortser ifrån ditt egos liksom föreställningar om vem är jag, vad vill jag, vad ska jag vara, vad upplever jag att andra människor tycker att jag ska vara, och att inte lägga så stor vikt vid det. Men sen, och så tänker jag också att man kan ju liksom behöva lösgöra knutar i sin egen existens på något vis. Jag vet inte hur jag ska förklara det bättre än att det är verkligen, det kan vara alltså, som du säger, det kan vara såna här låsningar
Alltså, man frigör saker som man liksom, ja men gud det här, och också upptäcker hos sig själv. Ja. Jag kunde ju de här sakerna också, va? Eller, tillsammans med människor som man interagerar i olika sammanhang, och det är ett otroligt utvecklande. Mm. Men jag tror vi lite, i Sverige är vi väldigt, som jag var inne på tidigare, vi är ganska försiktiga, och där igenom blir vi också lite obenägna att testa nytt. Ja. Och vi boxar gärna in oss. Mm. Ja. Vilket bara begränsar oss. Förstås, det, så blir det ju liksom. Och gud, nu tappade jag, tror jag skulle säga någonting. Det här med att knyta upp knutar i sin, liksom, om man ska prata existens så att säga. Det handlar ju dels om ett stort mått av självinsikt. Och att liksom bottna i både intellekt och, men också känsloliv. Och att det finns en balans däremellan. Och vad jag tänkte komma in på var att jag har vid tidpunkten för när jag höll på att jobba med min utställning i huvudet på Carl von Linné. Vad bra att du tar upp den, för den är en sån viktig bit, tycker jag, av det du har skapat. Den. Ja, tack. I alla fall för mig så är det ju det. För det, ja, det är ju många års arbete. Och jag upplevde med det projektet att jag påbörjade någonting som var för viktigt för mig att lägga åt sidan. Det var för viktigt för att inte gå i mål med det. Men jag upplevde också väldiga frustration, eller vad ska man säga, nötningar. Det fanns väldigt, alltså det var inte så, det gick inte så lätt. Och sen så jag måste bara tänka hur jag ska ta en kronologisk ordning här. För vid ett tillfälle så var jag på, eller så här, med utställningsprojektet i huvudet på Carl von Linné som jag påbörjade 2011. Så var jag väl i en samarbetskonstellation som inte riktigt jag samarbetade med personer som hoppade av. Och så här i backspegeln så kan jag väl tänka att det kanske bara var bra. Där och då så var det väl hyfsat, eller ganska förödande, upplevde jag det ganska förödande. För då stod jag plötsligt ensam med det här ganska överambitiösa projektet. Där jag plötsligt blev, eller förväntades bli, inte bara fotograf, utan jag blev tvungen att liksom styla, göra mycket av scenografin och så vidare och så vidare. Men det gjorde också att projektet som sådant blev helt och hållet mitt egna. Och när alla hade hoppat av, som så att säga inte skulle vara med i projektet, då började jag plötsligt få flow. Ja. Det handlade om att det var min väg. Och det var ursprungligen också min vision. Jag hade tagit in personer i projektet för att, ja, men lite som vi var inne på tidigare, skapa synergier, också på sätt och vis hjälpa andra till intressanta erfarenheter och att kunna växa i en idé. Men jag tror det inte gick, alltså när alla hoppade av och det såg ut som att det här som vi ändå har arbetat med i över ett års tid nu inte kommer att bli av, så det gick inte mer än någon vecka eller två. Så hamnar jag på ett möte via mitt dåvarande jobb som jag jobbade som kommunikatör på. Ett vårdföretag. Och jag bjuds in av en kollega till Svenska Handelskammaren. Och det var ett mingelevent där man skulle lottas in i små grupper och så skulle man inte lära sig att mingla, men det var liksom någon form av, det var som en workshop, kan man säga, där syftet var att man skulle liksom hitta intressanta kontakter utanför sitt liksom inboxade lilla nätverk så.
för att återigen uppnå synergieffekter. Man vet aldrig vem man stöter på och när man stöter på någon eller några som kan få en att ta nästa kliv i sin individuella utveckling, både personligt men också professionellt. Ja. Och då faller det sig så att jag lottas in i en grupp, precis som alla övriga, där ja, det var någon arkitekt, det var någon som jobbar med HR, och det var, jag minns inte allt, det här är alltså sen våren 2012, början på sommaren. Och jag berättar om att ja, jag jobbar med kommunikation inom tandvård och jag är art director och jobbar mycket grafiskt och försöker hitta liksom pedagogiska kommunikativa lösningar gentemot olika målgrupper och sådär. Jobbar med liksom ganska rigid, konservativ patientverksamhet. Och sen är det en kvinna som, ja, jag jobbar på Destination Uppsala. Det är mycket, ja, Carl von Linné och kulturevenemang och sådär. Och du vet, jag bara, vänta, ursäkta, vad sa du nu? Här har jag lottats in i en grupp. Ja, det är träffat en kvinna som jobbar med en organisation som främjar Uppsala kultur och turistnäring. Älskar med livet alltså. Ja, men och det är 2 veckor efter att alla hoppat av. Jag gick in i ganska, alltså det blev väldigt depressionsdipp. Och jag håglös släpade mig till det här mötet. Ville absolut inte gå. Kände bara, jag var dessutom sen och jättestressad och svetten bara rann. Och ville inte vara där. Men jag släpade mig ändå. Blir inlottad i helt rätt grupp. Bara det. Ja, det hade, för grejen är, om man tittar lite på konsekvenserna som det fick. Gör en statistik på den du. Nej, men har du sett Sliding Doors med Gwyneth Paltrow? Vad sa du? Har du sett filmen Sliding Doors med Gwyneth Paltrow? Ja. Yeah. Det är liksom, det mötet var skillnaden på om jag antingen skulle liksom ha gått den vägen och typ lagt ner det eller kanske duttat vidare med det ett par år kanske, eller att det blev den andra vägen som sen blev ett stort samarbete med Destination Uppsala som den här kvinnan representerade, som sen blev en jättestor utställning i Uppsala stadsmiljö och som då med bara några månaders liksom tidsfönster lyckades tajmas in att då också bli invald att representera Sverige internationellt på en internationell världsutställning. Och också temat Carl von Linné. Så att, jätte konstigt. Och sådär. Det som jag brukar säga för så länge sedan till min familj är att det finns ingen slump. Inte i min värld. Alltså, kom inte och säg till mig att det var en slump. För det finns ingenting som är en slump. Nej, men det där var för så att säga magiskt. Eller vad jag nu ska sätta för effektivt. Jag pratar också utifrån egen erfarenhet. Ja. Jag tror att, jag menar som i ditt fall där, att du ville det här så gärna. Alltså det är lite grann som man testas. Hur mycket vill du det här? Ja. Jo. Känner du igen det? Ja, jag kan. Ja. Ger han upp nu eller? Jag har tänkt tanken så. Det är skönt att du säger det. Jag är inte ens med att tänka så. Men det är ju också, för det är ju lätt att bara, nej, det är för svårt, det är för mycket. Jag menar, människan är ju som varelse ganska lat till naturen. Vi är ju lata. Alltså vi söker bekväma lösningar överallt. Och sen tror jag att vi är också lite felaktigt skolade att saker och ting ska vara på, gå till på ett visst sätt också. Och det gör att när saker som vi då kanske upplever att det inte funkar, men det gör det ändå. Därför att det är vi som är, alltså det är vi som styr egentligen våra liv. Och det handlar, jag tycker ofta att det handlar om att man blir testad, hur mycket vill du det här egentligen? Alltså, menar du allvar eller inte? Och om du menar allvar, då kommer du få det här också. Ja, det är ett fantastiskt sätt att se på det. Och jag har verkligen slagits av den känslan förr.
Och, ja. Sen så tror jag liksom att ju längre man har jobbat som kreativ person, jag kan prata om, då jag använder mig själv då såklart, att ju längre man har jobbat, ju äldre man blir, så fattar man mer och mer varför saker och ting var som de var. För man ser liksom, man börjar mer och mer se mönstret. Man börjar se det här liksom pusslet, hur det faller ihop. Alltså hur det läggs samman. Mm. Ah, nu fattar jag det här. Nu för, därför att det är som att man lägger, som kreatör va. Mm. Så är man ju också, det är ju nu en andlig utveckling. Alltså, personlig utveckling det handlar om också. Det är ett växande hela tiden. Man slipar och slipar och slipar sin diamant liksom. Ja. Och det är återigen också, hur gärna vill du vara den här kreativa personen? Mm. Eller vad du vill vara. För att man behöver ju också motstånd för att riktigt vara klar med sig själv. Att, ska jag verkligen fortsätta med det här? Mm. Ja, men precis. Och du pratar ju mycket om så här, intentionen. Vad vill du med ditt liv? Och... Mm. Ja. Den här slutgiltiga visionen av någonting kommer ju sällan puff så. Utan det måste ju växa. Du måste ju så fröet först. Och vattna och hej och hå och ha dig. Och det kanske tar många år innan du står med den här slutgiltiga visionen som du en gång såg framför dig. Yes. Men det är ju liksom ett resande och ett växande. Och man får ha lite tillit kanske till saker och ting. Och... Vi konstnärer eller kreatörer, vi använder oss själva som verktyg i skapandet. Mm. Alltså vi mejslar ju oss själva också. Alltså, förstår du? Det är som, jag brukar säga som en krukmakare som sitter och jobbar med sin lera. Det är lite samma sak. Vi mejslar om oss. Alltså, vi vill ju ha den här perfekta. Liksom. Mm. Och det ingår ju in i det inre växandet också. Mm. Alltså kanske också för att möta det som man vill få som en... Det blir ju aldrig något slutmål egentligen. Nej. Utan man vill ju bara förbättra sig själv. Nästa projekt, jag vill ju bara vara ännu bättre. Ännu snyggare ska det vara. Och ännu coolare. Mm. Ja, mm. Ja, nej men... Ja, gud. Har du någon fråga du vill ställa? Det blev det bara prat så här. Men jag hade en fråga. Jag vill ju liksom att du ska prata om... Jag vet inte hur mycket flummigt man ska våga ta upp. Så här. Jag kan ju prata om att jag har varit... Jag tycker ju det här att om dina arbeten. För att det som jag känner med Carl von Linné... Och sen så ditt andra arbete som du gjorde som jag tycker är helt fantastiskt och många måste se mer av det. Det är ju om John Bauer. Så, jag tycker ju personligen, jag tycker jättemycket om den va. Vad roligt, vad kul. Ja, jag gillar den skarpt. Det är så roligt för det är ju ett projekt som jag själv tycker kanske, jag ska inte säga minst om, men som jag inte värderar, jag lägger inget, ja, alltså jag personligen lägger inget så här jättestort värde i just det. Mm. Annat än att det har, fast det är faktiskt att vara väldigt orättvis mot min egen resa faktiskt ska jag säga. För John Bauer, hela så här, jag läste fotografi på Bergs i Stockholm 2009. Yeah. 2010 påbörjade ett projekt på temat John Bauer. Och varför det? Jag vet inte riktigt. Jag kan inte förklara med något annat än jag tycker det är och var intressant att gestalta livets ljusaste punkter och mörkaste punkter och sen allt däremellan. Och sen är jag liksom en sagoberättande person by nature. Och när jag var ung så ville jag bli filmregissör. Sen är fotot lite enklare sätt att berätta en viss historia på. Film krävs det oftast, det är ljud och det är liksom, det är så mycket, precis, väldigt mycket arbete och man måste engagera så mycket folk ofta. I alla fall om man tänker sig att jobba med film på det sätt som jag har drömt om. Mm. Men så foto för mig blev ett lite snabbare,
genväg. Lite som att ta automatkörkort. Och att snabbare kunna liksom få utlopp för det som jag ser inom mig, så att säga. Men John Bauer blev en sagoversion av världen. Och liksom, det är liksom, du har den ljusaste, skiraste lilla prinsessa i den murrigaste, kargaste liksom, miljö. Och det blir liksom, och det handlar ju mycket om metaforer för hur livet är också. Och egenskaper vi själva bär på, känslor och liksom hela spannet. Det ljusaste, ljusaste till det mörkaste, mörkaste. Så för mig är det liksom att, eller handlar det i projektet mycket om att materialisera karaktärer som metaforer för ja, men, saker som vi bär med oss och hur vi betraktar vår miljö, i detta fall naturen först och främst. Ja, och det är det som det var det som jag skrev här också till mina minnesanteckningar, eller vad jag ska fråga dig om, och det är just det här att jag ser ju dig som en av de kreatörerna i Sverige då, som just påminner betraktaren om naturen, alltså vår koppling till naturen, på ett sätt som är i en berättande form, alltså inte alltså som en saga, så att säga. Ja. Och inte det här liksom vanliga att man ser, ja, vi ska vara i naturen och det ska vara skogsbad och det ska vara, jag menar, det finns ju olika typer utav bemötare här. Hur ska man presentera människans interaktion med naturen? Men jag tycker att det du gör med ditt arbete, även med Carl von Linné, att påminna oss om att det här är ju liksom verkligen vår skandinaviska historia. Och det är ju det här mytiska som vi har i oss. Alltså, jag tycker att jag kan känna det jättestarkt som kommer från, du är från norra Sverige då. Men jag kan känna igen det där själv som barn när jag gick runt bland mossar och tuver och in i buschen där. Att snart träffar jag på ett troll liksom. Alltså jag tror att vi svenskar, vi har det här. Ja. Mer eller mindre så har vi det, va? Och det gör ju också, det connectar ju oss tillbaka till det ursprungliga. Ja, vi glömmer så fort och vi behöver påminna oss hela tiden om det här, va? Ja, det är roligt att du säger det så, alltså, på det sättet du säger det. Jag hade en utställning på ett ganska, inte något stort galleri alls, men ett lite mindre galleri. Och då var det en herre som besökte utställningen. Jag var inte där på plats. Men han blev väldigt entusiastisk över... Just det var John Bauer-utställningen. Och han fick kontakt med mig via galleristen och berättade det. Att, när jag gick runt där så just påmindes jag om saker. Dels barndomsminnen som han hade helt glömt bort. Kopplade då till naturen på något vis. Jag minns inte exakt. Men det var väl kopplat till platser där han växte upp. Och just hur han påmindes om naturens varande, men också vad det hade gjort med honom i sin uppväxt, men också fortsätter göra liksom, i hans relation till sin omgivning. Så det var intressant att höra hans hur någonting man har gjort plötsligt får andra människor att börja tänka och känna saker som man själv kanske inte hade liksom tänkt på när man liksom var inne i arbetet, så att säga. Och det är också en intressant aspekt av det som både du och jag gör, att det vi gör är ju också mycket till för att det ska upplevas. Sen finns det ju starka drivkrafter. Vi skulle ju, även om vi inte vet att det väntar någon stor utställning någonstans, så har vi ju en passion för det vi gör oavsett. Och ett behov av att liksom, både i liksom, hjärna, själ, så att säga, i våra händer. Ja, men det är ju en urkraft i människan, naturen. Ja, alltså, det är klockrent alltså. Ja. Jag menar, de här som du, jag menar, delade John Bauers liv och hans konstnärskap. Jag menar, det är ju, han ville ju beskriva det här, va?
att hur vi kan spegla oss i naturen, precis som du sa. Att det finns ju vårt undermedvetna, den här som du säger, lilla prinsessan som sitter där, att det är olika, det kan vara känslor, det kan vara situationer, du kan ju så att säga spegla dig i de här berättelserna också. Och jag menar, det är ju det också naturen är, för att ju mer crazy vår värld blir, då, vilket den är fullständigt crazy just nu, så kan ju bara det här vara, det finns ju ingenting som är mer läkande för människan. Nej, verkligen. Det är så jag... Och det är som samma sak som med Carl von Linné. Han är ju i Sverige, det är ju klart underskattat, för att man blandar in massa andra konstiga grejer in i hans arbete. Men han har ju, han var ju den som gick ut i naturen och botaniserade och förstod vad växterna satte namn på dem. Och han var ju uppe i Lappmarken. Jag fick ju veta av min moster att han bodde i våran präst, alltså min släkts prästgård. Just det. Ja, det fick jag bekräftat här i sommar. Min mammas släkten Sundelin då. Prästen Sundelin i Arjeplog prästgård. Jag tror att det var Arjeplogs prästgård. De var där en period. Och då var Carl von Linné inneboende där. Vad roligt. Med sitt entourage. Han hade väl några stycken med sig, vad jag förstår. Så fick de bo hos prästen då. Och så var de då uppe i fjällvärlden och samlade in örter och växter. Mm. Tycker du, bara se de bilderna framför sig. Ja, vad häftigt, verkligen. History in the making lite grann. Eftersom det har ju så väl dokumenterat hans resor. Sådär. Så det finns ju så mycket att ta del av även för oss idag. Det är det som gör att det blir så magiskt. Precis. Att det finns sånt eftermäle att han är... Men... I Paris är ju Linné väldigt närvarande. Alltså du går på Jardin des Plantes, så finns han där på utställningen. Sen har de ju till och med en Linnégata i Paris. Som går upp till Jardin des Plantes. Så att han har en egen gata efterkallad hans namn. Så att, det har han även i Holland, vet jag. Eller om det är ett torg där som är. Jo, nej, men han har verkligen gjort fått genomslag såklart. Absolut. Och räknas väl som en av de mest kända historiskt, alltså han är en historisk figur, men han räknas som en av de mest kända svenskarna i världen och i historien. Men för mig så, alltså det här med John Bauer var ju det första jag gjorde för eget experiments skull. Det var så lustigt, för jag, härom månaden är det väl nu, så gick jag en promenad runt en sjö. Där jag också, när jag kom på att jag ville jobba på temat John Bauer, gick runt den här sjön då. Och då pratade vi alltså 2010. Och det var en vårdag och jag kliver in, jag går på en stig, anlagd stig runt sjön. Och sen så får jag för mig att men här ska jag gå in i skogen. Och så gör jag det också, så jag liksom kliver ur stigen och går in som genom en port nästan. Alltså genom, och då slogs jag av en väldigt stark känsla att nu går jag in i någonting där det inte finns någon återvändo. Och från och med nu, när jag äntrar den här porten som jag liksom kände i hela mig, inte bara visuellt för att jag gick igenom några trädstammar så, men då kände jag att nu börjar någonting. Och där så hittade jag den plats som jag sen fotograferade, en alvlik gestalt tillsammans med svanar. Och den plåtningen och resultatet av den plåtningen blev så pass bra att jag kände att kan jag få ihop det här med hyfsat enkla medel? Det är en hel del jobb förstås, men alltså jag kan få till det hyfsat enkelt. Då är det helt fantastiskt, då är det bara det här jag ska fortsätta göra. Och sen så höll jag på med John Bauer-projektet i 2 år därefter, 3 till och med, till och från sådär. Utan någon form av deadline, bara för att liksom leka mig fram. Att se vad kan jag göra med de här nyvunna kunskaperna under foto,
grafutbildning på Bergs i Stockholm. Mm. Så att det, för mig är det ett charmigt, roligt, lite naivt projekt. Där det absolut finns små guldklimpar som jag än idag är mycket stolt över. Mm. Men det handlar mycket mer om att jag skulle börja bemästra fotandet som konstart. Sen när jag påbörjade resan med Carl von Linné, som sen också blev min första utställning. Där är vi återigen förankrade i naturen och vad naturen gör med oss och hur naturen bor inom oss. Och hela liksom grundplattformen för det projektet byggde mycket på, det baseras ju på såna här gamla växtplanscher, såna här läromedelsbilder egentligen av växter där man också har rotsystemet. Och det menar jag då är liksom den vänstra hjärnhalvans sätt att betrakta och tolka omgivningen. Alltså den konkreta, det du ser för blotta ögat, det mänskliga ögat. Och det matchas mot den höger bild som då är representationen för den högra hjärnhalvans tolkning av världen. När vi pratar ett känslomässigt språk och ett intuitivt språk bortom det du ser fysiskt. Där går vi liksom in i känslan av vad det nu än må vara. Jag vill inte säga för mycket, för jag vill inte förta tolkningen och upplevelsen av bilderna. Men det är upp till betraktaren verkligen. Men hela Carl von Linné-projektet för mig är samverkan mellan vänster och höger hjärnhalva egentligen. Och att han representerar ju faktiskt det som i persona på något vis, Linné. Alltså, tycker du det? Ja, som vetenskapsman. Och, ja. Men ändå liksom våga tänja på gränserna. Jag tror ju, det här har ju, vi ser ju på hur vetenskapen funkar idag, men man kontra när Linné levde så... Det var ju ändå med att konst och vetenskap fanns ju ändå en annan connection mellan. Mm. Men alltså Carl von Linné var ju också minst lika mycket en filosof. Ja, filosof också, precis. Faktiskt. Alltså har det filosofiska perspektivet. Mm-hmm. Absolut. Och det nu är ju liksom, det är väldigt, väldigt långt emellan det, i den vi befinner oss just nu, va? Ja. Det blir... Ja, precis. Och det är väl lite det man känner själv med sitt eget arbete, eftersom att jag har studerat indisk medicin och sådär. Och så känner jag också att där rycka och dra, försöka påminna människor om att all medicin skapas ju i naturen. Den kommer ju därifrån. Det är liksom that's it, va? Mm. Ja, det är som att man tror att allting ska göras i ett laboratorium. No. Det är bara kopiering av naturen, va? Mm. Så att det är som att man... Det känner jag liksom, att glöm nu inte bort det här att vi är avatarer från naturen. Mm. Alltså vår fysiska kropp, våra byggstenar är natur. Det är the law of nature. Mm. Så att... Så tänker jag väldigt mycket i mitt arbete. Va? Det holistiska. Så. Mm. Det är därför jag tycker det är så fantastiskt då, som med Linné. Både vetenskapsman, filosof. Mm. Han tecknade väl också av sina... Eller han pressade sina växter i alla fall. Ja, absolut. Han hade en kreativ ådra helt klart. Alltså. Ja, det. Och han föreläste ju också. Och liksom... Mm. entusiasmerades, hade förmågan att entusiasmera och berätta. Han var ju en på sätt och vis var han en stor kommunikatör också. Ja. Så att det, jag menar, folk vallfärdade väl mer eller mindre ut till hans landställe utanför Uppsala och han hade ju liksom grupper då av lärlingar och också nyfikna personer som ville ta del av hans kunskaper som han liksom gick promenader med. Mm. Naturen och liksom titta där och så berättade han allt eftersom vad man såg då under promenadens gång. Så att, ja, det är en väldigt speciell person. Ja, oj. Jag känner det också så här med nu kliver vi in i det här med filmen. Du har ju jobbat med du gjorde ju ett projekt vid sidan om där när vi gjorde vår Aurora Borealis-utställning eller vårt samarbete. Så filmade ju du bakgrundsarbetet på er.
Ja, jag vet inte hur ja, jag tänkte. Ja, det är ju det. Jag menar, du åkte ju ändå upp till Abisko och... Ja, jag bilade genom hela Norge. Otroligt. Ja, jag var inte uppe vid Lofoten riktigt. Ja. Narvik och sen ner till Oslo. Ja. Ja, nej, men jag kände när du och jag på allvar drog igång vårt arbete där sommaren 2015. Mm. Vår första plåtning var ju sommaren. Ja. Jag kände att det här, jag går in alldeles för stort i det här projektet för att inte bara, för att låta det passera obemärkt och du likadant. Mm. Jag, och sen har vi ju också, vi lever ju idag i den här oerhört digitaliserade världen. För det ska man ju ändå säga, Rickard, att det projektet Aurora Borealis, det är, alltså nu ska vi lyfta på hatten här och ta åt oss det, för att det är inte många fristående kreatörer och konstnärer som driver igenom ett sånt projekt helt självfinansierat. Nej. Fullständigt ja. Bara kör på, va? Ja. Måste vi ändå... Jag har dålig koll på hur andra gör, men... Ja, men det är ofta initierat på något sätt att någon har bett en att göra det. Eller, men alltså den omfattningen, eftersom att det är så mycket, det är fotografi, det är textil design, det är film, det är... Ja. Jo, nej men, och vi är ju så bortskämda idag med ja, men bild och film, alltså i sociala medier. Vi förväntar oss att matas av lättillgängligt innehåll. Mm. Och det ska gå snabbt, snabbt, snabbt. Mm. Och det där blir, tycks ju bara bli värre och värre. Men jag, när vi påbörjade projektet så kände jag att nej men gud, vi måste ju ändå så här, vi måste ju bjuda in betraktarna av våra alster till just också processen bakom. För mycket av det som du och jag gör som kreatörer, det är inte bara en färdig matta eller en färdig bild, utan det är ju en jätteresa. Mm. Det är ju liksom, det är ju för, alltså, yes. Referensramar, ens egna personliga livsfilosofi. Det är liksom att söka inom sig själv, att gå in intuitivt i skapandet. Och det är ju jättestora processer för att bara, alltså, ja, inte gestalta på något vis. Så därför så kände jag absolut att vi var tvungna att ha någon form av bakom kulisserna film och sådär. Och det är ju en film som är, den är ju klar skulle jag säga. Den baseras ju på, eller tar avstamp i intervjuer av dig och mig. Mm. Och sen har ju, jag har ju inte kunnat filma mig själv, så vi har ju haft andra fantastiska medhjälpare som också har kompletterat upp de naturscener som jag har filmat och när vi har filmat oss själva i studio och sådär. Mm. Men vi har ju verkligen lyckats attrahera väldigt bra personer har jag känt, och också personer som ja, men till synes har tyckt det var väldigt kul att vara en del av den här resan. Mm. Och sådär. Och nu ser vi väl fram emot utställning snart igen, där man också kan visa filmen på ett mer ordentligt sätt. Vi ställde ju ut för första gången på Nordisk Hotel i Stockholm hösten 2016. Mm. Precis. Och då det var ju bara det, var ju, jag menar, det är ju unikt. Alltså det är... Ja, det var kul. Det var fantastiskt. Att göra en sån utställning på ett sånt hotell och med stora liksom mattor på det sättet. Ja. Med display. Och med en tydlig designprofil. Ja, det är det. Det hotellet har en tydlig designprofil. Absolut. Så en intressant plattform, men vi hade ju ingen plattform där vi kunde visa filmen. Nej, tyvärr. Så att vårt budskap och idéerna och processerna bakom botten bottnade inte riktigt, eller då bottnade inte på samma sätt. Nej. Sen i London däremot, då hade vi på ett annat sätt möjlighet att visa filmen. Precis. Och då blir det mer aha-upplevelser på de som tar sig tid att titta på filmen. Och lyssna på alla galenskaper som vi kommer med. Men, och, de kloka tankarna, ja. Reaktionerna. Ja. Ja, mm. Men det är ju, alltså den är ju väl högst, jag tycker väl den är mer aktuellt än någonsin just nu. Men ja, faktiskt. Jag tycker mycket, ja, vi pratar en del om saker som än mer
idag har så att säga materialiserats och kanske blivit synliga för andra också, som inte går och tänker på det. Du säger någonting väldigt viktigt. Det är precis så att det är bra att det har börjat till och med börja synas för andra. Alltså, det är ju ibland det där, den ensamma konstnärens arbete. Man ser saker kanske lite, vad ska man säga? Tidigare än andra. Hörnan, va? Runt bakom krönet. Och det tar ju några år innan det liksom hamnar där. Va? Det är ju tidsspann. Mm. Och nu känns det som att den här filmen har kommit i kapp. Eller publiken har kommit i kapp filmen, eller vad man ska kalla det. Ja, med det tror jag kanske. Ja, men det är det som... Precis, så ska det. Ja. Ja. Så att det är en film som jag ser fram emot ska liksom komma ut. Mm. Och helst i samband med att man också kan få se våra alster förstås. Mm. Så, ja, vi får se, herregud. Det är, mm. Ja, den ligger där och puttrar i alla fall. Mm. Nej, precis. Nej, men den är ju absolut intressant. Och sen tror jag ju då att man, jag menar, man delar ju tankar och erfarenheter och att göra ett sånt här projekt och vad som driver en och kasta sig ut i någonting sånt och så. Va? Mm. Men hur tänkte du när du skapade ditt fotografi till Aurora Borealis? Alltså stillbilderna, ditt skapande bakom. Ja, Charlotte, kära vän. Du gav mig ingen lätt uppgift. Nej, det vet jag. Gör en bild som ska få en hel säsong, en hel årstid. Ja. Okej, jag kände mer så här, gud, var börjar jag? Men jag har ju liksom mina referensramar av det här liksom lite dramatiska sagoberättandet. Mm. Som jag fortfarande var inne i. Idag skulle jag kanske... har gjort det annorlunda. Och idag skulle jag kanske... Ja, jag vet inte. Men då var jag väldigt inne i också den här liksom... Jag kommer från John Bauer-projektet. Jag har ju precis, ganska nyligen gjort Carl von Linné. Och det har tagits emot väldigt varmt. Så att jag kände att jag var inte riktigt färdig med den typen av stilistisk... Alltså den stilen. Mm. Eller vad ska jag kalla det. Så att... Den går ju lite grann i samma anda. Det finns ju liksom lite så här trollskhet över det. Vågar jag nog påstå. Och för mig så blir det blir så stort att i en bild berätta liksom hela historien om årstiden sommar. Eller årstiden höst. Så att för mig blev det liksom, det blev ju ganska ikoniska bilder som ska bära mycket symbolik. Mm. Eller det var så jag kände där och då i alla fall när vi jobbade med det här, att jag, så att om man tittar och lyssnar och slår på sina känselspröt som jag vet att allt för många inte har påslagna idag framförallt, så ser man väldigt mycket som man för vid en första anblick kanske avfärdas som, ja, det var fint och gulligt och det har där i någon liten blomma. Eller, nej, men alltså, om du lyssnar in dig i bilderna så finns det mer därtill. Jag kan ju känna väldigt mycket, alltså det tycker jag man känner väldigt tydligt i dina bilder, att du är filmmakare. Alltså att det finns en sån tanke bakom. Att det, vad roligt att säga det, okej. Okay, ja, gud ja. Alltså, okay. Jag tänker till exempel på den här sommarbilden. Alltså jag kan se hela storyn bakom den här mamman med sin dotter innan de satt där på ängen och hela deras förberedelse innan de kom ut dit på morgonen och liksom hur de, var de bor i, för var de bor och hur de lever och ett liv liksom. Gud, det är, man kan bara fara iväg hur mycket som helst. Ja, vad roligt. Okay. Så varje bild har ju en egen story som man... Mm. Ja, men precis. Och sen, och varje karaktär och varje rekvisita objekt är ju placerad av en anledning. Precis. Till exempel modern som du nämner nu. Mm. Modern och dottern i sommarbilden. Där är ju modern också en symbol för moderjord och solen. Yeah. Skaparen av livet på jord, eller motorn bakom livet på jord. Vi är beroende av solen och dess energi och värme och sådär. Yeah. Och ur det hur hon liksom då har fött fram det här barnet som symboliserar
ett växande och ett växande medvetande. Mm. Det här barnet sitter ner i på ängen och mm. liksom betraktar mm. sin miljö och gör sig medveten om sin miljö. Ja, lite just det där som jag tror att, jag menar, alla vi som har varit små, jag känner ju jätteväl igen mig själv, att var jag hamnat någonstans? Alltså, vad är det här för plats? Ja. Alltså, det är ju lite den känslan man får med den här flickan, att hon försöker förstå var hon befinner sig någonstans. Ja, och det har också, hon håller ju det här förstoringsglaset som är en symbol för att man vill upptäcka och förstå och sådär. Men också kanske ifrågasätta. Modern som är, hon är ju äldre och sitter med the whole picture. Man skulle kunna liksom, hon vet mer än vad vi vet. Vi ser ju inte vad det är hon målar eller har målat. Nej. Och där leker jag också lite med tanken att vi är ju lite som barnet då. Det här liksom nyfikna upptäckandet. Vi har inte hela bilden klar för oss. Nej. Andra kanske har det. Mm. Eller andra liksom kosmiska företeelser så att säga kanske har det. The whole picture. Vi söker fortfarande efter helhetsbilden och försöker lära oss känna i det större sammanhanget. Mm. Och sommarbilden kommer ju också från vårbilden där vi har lite yngre barn som symboliserar då på nyttfödandet av naturen. Men det kan också vara, alltså, man kan dra det långt, man kan säga liksom kosmosfödelse, att vara ung, alltså början och slut och tid. Ja. Vad är tid? Och liksom det finns så mycket exakt vad är tid. Reinkarnation. Mm-hmm. Själavandring. Alltså och så just det här med de fyra årstiderna, att cirkeln sluts om och om och om. Ja, visst. Att det ständigt pågår. Processen avstannar aldrig. Nej. Och hur man kan lära sig också av de olika kvaliteterna i de olika årstiderna. För att det visar ju du så tydligt där i de olika färgvalen. Och ja, kanske. Och du också. Gestaltar och, så jag tänker också på de som är uppe på sjön där uppe i Abisko, den här kvinnan med flätan. Oj, vilket jobb. Ja, den är bara helt fantastisk. Ja, men alltså, vilket plattfall det hade blivit om det inte hade blivit norrsken till exempel. Mm. Så bara, nej, det blev inget, vi får åka upp nästa vecka och du vet, jag hade inga pengar. Det var liksom the one and only shot. Mm-hmm. Det var lite som när jag beskrev det här att jag lottade sin liksom, i rätt grupp som gjorde att jag kunde samarbeta och realisera min Carl von Linné-utställning som sen valdes året därpå att bli, liksom, få representera Sverige. Mm-hmm. Allt står och faller med en lottning på något så här after work-event. På samma sätt så är det så här, okej, nu åker vi upp. Vi har bara råd att vara borta 2, max 3 dagar. Jag fick låna hus plötsligt, bara det bara löser sig, logistiken, och så åker vi upp, jag och min assistent. Och så får vi liksom världens norrsken det första försöket. Så det är lite flow. Ja, det skulle bli helt enkelt. Det skulle bli, precis. Så får man flow, då ska man också fortsätta, tror jag, i den riktningen. Mm. Så. Så att, men där har vi också en bild som, ja, rent tekniskt det mest avancerade jag någonsin har gjort, eftersom vi har då norrsken som ska i miljön, och sen har vi modeller där vi hade ju ingen budget att flyga upp ett helt team, 10 pers, och bara sitta och vänta, och Peter Hägerstam, regissör, stylist, sitta i en fjällstuga i 2-3 veckor och vänta på att nu springer vi ut, nu är det norrsken här, gör håret som det ska vara, och nu kör vi liksom ute på isen. Nej, men så. Jag har ju fått fota av olika element och sammanlänka det, precis som den fantastiska fotografen Erik Johansson jobbar med, hur han bygger liksom sagovärldar, där han fotar vissa element i verkligheten, andra i studio, och så bildar han liksom en helhet. Mm. Och här är ju modellerna fotade ett halvår efter, eller inte ett halvår, men vinterbilden är ju fotad på vintern, och sen är modellerna fotade i juli, liksom, inte sommar. Mm.
Och sen ska det sammanlänkas och ljussättas på ett sätt som gör att det blir trovärdigt för ögat. Mm. Sen, men, och här återigen leker, det är väldigt symbolmättad alltså bildspråk. Mm. Där vi pratar om, det är lite det här med tid, och vi har två kvinnor som är sammanlänkade med varandra i håret. Yeah. Och håret, varför håret? Ja, men det blir som en lättförståelig metafor för själen på något vis. Och hur man liksom, alltså själ, de är ju själsligt. Vet du att inom inuiter, eller jag tror indianer eller inuiter, just att de ser håret som själens, alltså att det klipper man av håret och tappar man kontakt med sin översjäl. Mm. Jag har hört något sånt, att det är håret som tentakler, liksom, eller som antenner. Ja, det är som antenner, ja. Ja, ja, ja precis, det är intressant. Så att för mig blir det, hur jag konkretiserar, i en bild konkretiserar jag ju saker. Mm. För att det ska bli hyfsat lättförståeligt för folk som tar del av utställningen. Och det här är ju både, alltså de två kvinnorna är ju egentligen en och samma person lite grann för mig. Alltså det är den äldre gestalten som minns tillbaka, och den yngre gestalten som kanske har kontakt med sitt framtida jag på något vis genom intuition och meditation. Att hitta sig själv, vem är jag? Den är så talande för precis det, tycker jag. Att, ja. Att hitta sig själv i alla sina åldrar, att se sig själv. Och den här förändring, ständigt pågående förändring, de olika processerna. Ja. Jag tror ju på reinkarnation. Mm-hmm. Sen vet jag inte riktigt vad jag tror om det. Men jag tror på den typen av företeelse. Mm. Så det är lite, jag försöker leka lite med det också, att sen när hon, den äldre kvinnan, går bort, då föds hon liksom in i ett nytt liv. Och ska liksom återupprepa cykeln. Sen hur det där fungerar och så här, det vet jag inte. Men jag, det är väl en livsåskådning som jag bär med mig i alla fall. Jag delar ju den fullständigt. Alltså. Mm. Om man pratar, om man ska gå vidare och säga, så jag har ju haft upplevelser att jag har suttit och mediterat och mött mig själv i olika former i tidigare inkarnationer. Sett mig själv. Alltså, Jag har ju hört, jag har mycket så här märkliga upplevelser. Att, jag vet till exempel att jag levde ett liv på Irland. Och när jag var på en konferens i Schweiz, så gick jag ut genom en dörr, så mötte jag en person som skulle vara med där. Och så bara tvärstannade, han var irländsk, och sa, you Irish? Så, det är många som har sagt till mig, ja du är irländsk. Ja, jag är Irish. Ja, så han fångade väl någonting där, va? Är det då ett liv, tänker du, som du har levt ganska nyligen? Nej, det var säkert sånt där tusental eller elva. Jag har minnen av att jag höll på med örter och växter och hila folk. Och det var lite så här trouble times även då. Lite så här hidden och det är någon borg där. Jaha. Hade jag blont hår, långt så här ljust hår. Jaha. Ja, så att, alltså, det låter helt crazy, va? Men alltså jag har verkligen, och även i andra former också, andra liv. Men jag läste just, jag har ju mediterat så mycket och håller på med det. Det är väl en förutsättning för att kunna börja höra, se sådana saker. Ja. Här kan man ta ett eget program om, höll jag på att säga. Ja. Men jag kan verkligen intyga, och just det där att man får bekräftelse på de här sättet. Jag har fått det i andra former också. Att människor påpekar att, ja, men du kommer väl från det där landet och så vidare. Mm. Så det finns väl igen på något vis det här, va? Ja, och för mig är det ju, jag har inte haft den typen av upplevelser som du nämner nu, men ja, det ligger på något intuitivt plan på något vis. Det är därför det har blivit den här typen av bilder. Ja. Alltså det är en slump. Jag har ju inte jobbat, och återigen, du säger att det finns ingenting som är en slump. Så även om då, om jag hade upplevt det som en slump, så hade det ju inte kanske då, i hur du väljer att tolka världen, varit en slump.
Men för mig i arbetet med Aurora Borealis så är det ju i allra högsta grad medvetna val som jag har gjort. Men det har ju baserats på en intuitiv känsla som jag har kring livet och världen. Och saker som vi som människor inte nödvändigtvis har sinnen alla gånger att förstå. Eller moroten att söka. För det är ju inte så mycket i vårt samhälle som heller uppmanar uppmanar till den här typen av sökande inom oss själva. Exakt, och det här handlar ju om att uppmuntra till mod också. Därför att det är ju det att börja den resan inåt. Det är ju, du möter ju dig själva i alla dess former. Och det här är ju, jag menar som nu när vi lever i sån fear-based society. Men det tycker jag, det gör vi ju nu mer än någonsin. Nu mer än någonsin, ja. Och det skapar ju bara stagnation. För att rädsla föder ju inte någon utveckling, utan det blir ju en total stagnation hos människor. Ja, på grund av blockeringar. Blockeringar, precis. Så att man får ju livet, man måste vara lite modig, va? Det är lite modig soldat, så att säga. Alltså, sätta på sig rustningen ibland och gå ut, liksom. Om det är lite luft också. Ja. Och det är väl lite det mänskligheten behöver vara nu, tycker jag. Inte vara så förbaskat rädd, va? För att det är ju, jag ser det ju som nu är det ju vi inne i verkligen en kollektiv evolution. Och vi testas ut till fingerspetsarna om vi ska klara av det här eller inte, va? Jag har ju en känsla att det kommer att gå bra. Så, men det kommer ju att vara, det är en sån här jätteutmaning. Ja, det är märkliga tider och prövande tider för alla. Som du säger, både individuellt och kollektivt på ett sätt som vi nog aldrig har sett tidigare. Exakt. Och det här var ju väntat. Det här är ju väntat. Jag har ju väntat på det här flera år nu. Att det skulle komma. Nu är det här. Så att det kom ju inte som en överraskning. Det kan jag säga. Och det, även om det, man kan ju säga så här att det var väl nödvändigt. Alltså det är skapelsen som vi ska se hur saker och ting ligger till, känns det som. Nu är allting uppe på bordet för dem som vill se. Och sen väljer vi då vilken väg vi vill gå. Men vi har ju gått igenom sånt här tidigare. I stora omställningar i världen. Och då det goda ska segra, va? Ja, det får man väl hoppas. Ja, verkligen. Och där sitter ju då naturen som en, tycker jag, en jätteviktig pusselbit för mänskligheten just nu. Ja, men lite grann det här, det är lätt att bli vilsen. Och gå in och liksom, det är som brus av åsikter och känslor. Och, jag tycker så här. Alltså, och så ska vi försöka navigera i det här. Och vi tar ju mer del av varandras liv än någonsin tidigare. Vi är inte fullt ut telepatiska. Men vi har ju tekniken idag som ersätter, om man pratar om telepatiska förmågor. Kommer så småningom i människans utveckling så är vi inte där än. Nej. Men vi har tekniken som hjälper oss att, jaha, du åt det där till frukost i förrgår. Jaha, nu är du på resa. Jaha, du tycker så. Alltså vi bombarderas ju av vad alla gör hela tiden. Genom sociala medier. Ja, såklart. Jag tror att det gör liksom att lekstuga, va? Det här sociala medierna, det är lite som en... Ja, det är lekstuga. Det är alla exakt lekstuga. Det är det här, och det var som jag hörde någon som sa, att det är som High Chaparral just nu, hela det här internet, va? Och det måste ju på något sätt... Till slut kommer vi att komma på att vi kan inte ha det så här stökigt och rörigt oreglerat. Alltså läcker oss med det här, va? Det är ju demokratiska verktyg för att liksom kunna göra sig hörd och delge och sprida information och kunskap och sådär. Det är ju fantastiskt. Men jag tror, som du säger, vi är yrvakna i det. Och vi skulle nog må bra av att lära oss navigera i det. Precis.
och det kommer vi säkert göra med tiden. Men just nu så tror jag, eftersom du nämner naturen som... Alltså där, ju brusigare det blir av all teknik och sådär, desto mer tror jag vi kommer behöva ta ett steg tillbaka och just hitta rötterna. Ja. Och då pratar vi ju om vårt ursprung, alltså naturen, och så för att läka oss själva både fysiskt och psykiskt. Nej, vi är ju självläkande egentligen, vi människor är ju. Ja visst, jo men visst. Det gäller ju bara att hitta vägen för balanserade liv. Vi lever ju så liksom i mångt och mycket väldigt obalanserade liv nu. För att jag tror vi är så intellektuellt, du vet, vi bara tjuff. Ja. Vi är ganska unga i vår medvetenhet om oss själva och kollektivt fortfarande. Så att jag tror intellektet bara springer, men kroppen och känslorna och själen hinner inte med riktigt. Mm. Och där uppstår en obalans. Ja, absolut. Och just det där med att vända sig till naturen och lära sig av den, eftersom att det är faktiskt därifrån vi kommer och det är dit vi återvänder delvis, så att säga. Om man säger den fysiska kroppen när den, så att säga, lämnar. Va? Det, och där har jag haft mycket hjälp av Vedan, eftersom att jag har studerat det så många år, och hur man beskriver det på ett sånt vackert sätt om hur vi liksom en ständig process av förändring och vi återföds och vi liksom allting i oss. Men även att liksom titta på naturen och djurlivet och hur de lever, alltså hur man lever där, det är där vi kan liksom få svar på saker och ting. Jag vet att det finns någon vetenskap som tittar just på det och lär sig utifrån naturen hur man kan komma fram till nya lösningar och så. Men jag menar, det gäller ju även vår hälsa. Fullständigt vår hälsa, alltså, tycker jag. Och ju mer längre ifrån vi kommer till det, tills vi tror att vi ska bli någon typ av robot, glöm det alltså. Vi kommer ju bara bli sjukare och sjukare av det, va? Eftersom att vi har ett självläkande system, om vi ger det rätt support, så har vi det. Så. Och sen tror jag också att det här, som jag var inne på tidigare, att vi är så intellektuella, vi vill göra liksom nya intellektuella erövringar hela tiden. Vi glömmer bort, och det är fullt förståeligt på sätt och vis, men vad jag menar med det är att jag upplever att vi, som du pratar om, vi glömmer bort kontakten med det själsliga och vad det gör för vår kropp, som på något sätt och vis, om man nu pratar reinkarnation, så blir vår kropp en förlängning av det själsliga, eftersom kroppen är ju övergående, själen är väl det mer bestående då i sådana fall. Den försvinner aldrig. Nej, precis. Och jag menar, vi materialiseras då, vårt medvetande materialiseras in i en kropp som vi utsätter för massa, idag i alla fall, konstiga saker. Där intellektet framförallt är det som premieras, och det springer väldigt fort. Vi ska flyga till Mars, vi ska digitalisera våra hem. Till den grad att vi behöver en app för att bajsa. Och så vidare och så vidare. Och sen behöver vi en app som torkar oss i arslet. Sen behöver vi en app som liksom, du vet, det är på ett intellektuellt, ganska mekaniskt och vetenskapligt. Det blir galenskap av det också. Det slutar ju alltid på ett dåligt sätt. Ja, för det bottnar ju inte det själsliga eller det som det fysiska. Det är inte förankrat på riktigt. Nej. Och sen, med det sagt, så menar jag inte, det är klart att det finns, alltså den tekniska utvecklingen är ju fantastisk på massa sätt och vis, och forskningen och sådär. Men jag tror vi springer väldigt snabbt på bekostnad av att det blir brist av andra saker som inte planeras lika mycket. Och där då blir ju en följd psykisk ohälsa, stress, som också ger sjukdomar och sådär. Att det blir liksom negativ spiral som man måste bryta genom att addera mycket av den livsfilosofi som jag tror att du besitter och också har tillgång till via, du nämner ayurvedan, som ett liksom huvud
ämne för det. Det finns liksom mycket man kan göra, tror jag. Mm. Ja, den är som ett, så är ju vedan är som ett paraply, brukar jag säga. Och sen så finns det massor med innehåll som man kan lägga till under paraplyet. Men alltså det jag tycker, jag säger alltid när jag pluggar och läser på det är så genialiskt. Liksom. Det är så grundläggande och så otroligt genialiskt. Och alltid när man applicerar det i vardagslivet på olika sätt. Där man träffar människor om de har, man kan studera dem och så säger man, men du är en sån här pitta, du har mycket eld. Du har lite ont i magen, va? Och så skrattar de och säger, åh gud, hur kan du veta det, säger de. Ja, men det är för att jag ser att du har lite pittaöverskott i kroppen. Mm. Och då tycker de att man nästan, men gud, liksom. Alltså, jag kan inte det är ju det här vi alla ska kunna, va? Alltså det handlar ju bara om att lära känna vår planet och hur vi är uppbyggda, alltså med natur, att vi är kopplade till naturen och de här fundamenten och hur de här olika energierna far ut och in i vår kropp och påverkar oss på olika sätt. Mm. Och det förändras då med årstiderna och så vidare. Och även vad vi stoppar i och så äter och tänker och stressar. Och om vi stressar mycket så blir vi ju obalans. Va? Mm. Och allt det här tänkandet, det här övertänkandet gör ju att vi blir sjuka. Såklart. Ja, gud. Ja, visst. Nej, men alltså, ja, vi behöver bottna. Det är egentligen inte så komplicerade saker, utan det handlar mer, och jag tror också att ibland så tror jag att folk tror att ju mer konstigt och mer laboratorium och alltså konstlat allting är, så är det liksom på riktigt på något sätt. Mm. Alltså det ska inte vara så enkelt då. Nej. Man kan gå ut och plocka lite nässlor och koka ett te som är bra för levern till exempel. Eller ja, men man måste ju ha riktig utredning och hur kan man och sådär. Nej, men det, vi har helt enkelt sprungit lite snett alltså. Men det är ju verkligen en brist på kunskap. Ja, och brist på det är det. Och det är för att man har skalat bort det här. Därför att det finns då som sagt intressen som inte gillar att människor kan de här sakerna, såklart. På ett mera publikt sätt, att det här skulle ingå i skolarbetet. Mm. Jag menar det här med köksråd, som man kallar det för. Det här dagliga livet, hur du äter, att mat är viktig, va? Hur du äter, vilka tider på dagen, rutiner så. Mm. Nej, men det är absolut. Och nu, jag tror att, jag hoppas, eller jag tror, jag är övertygad om att när vi kommer ur det här, dammet har lagt sig liksom, för det är någon typ av krig vi är inne i, va? Fast det är ett tyst krig på digitalt vis. Och informationskrig kan man väl kalla det. Alla slåss ju om att ha rätt. Vem har rätt och vem har fel? Så tror jag att mänskligheten kommer liksom att titta tillbaka på det och tänka, herregud, vi var ju helt crazy. Vi höll ju på liksom att sabotera hela vår planet. Jag tror att det kommer att vara liksom mycket, mycket självrannsakan i det. Ja, det tror jag också. Det är verkligen sant. För det som jag var inne på tidigare, vi är så fortfarande ganska, jag betraktar oss som ganska unga. Ja. Och vi är väldigt egodrivna. Vi är lite för egodrivna för att liksom kunna se de större perspektiven. Många av oss, tror jag i alla fall. Och så blir man lite, går man lätt vilse i det. Mm. Vi matas ju hela tiden med det, alltså. Ja, visst. Att det ska vara på ett visst sätt, man ska se ut på ett visst sätt och man ska ha framgång och det ska vara pengar och det ska vara si och det ska vara så. Och det gör ju, skapar ju, jag tror många människor blir helt förlamade utav det här. Ja. Många blir paralyserade, tror jag. Och andra blir helt crazy och bara springer som galningar. Mm. Jag tror det, och sen finns det då de som är kanske mitt emellan, men jag tycker man kan se det. Och de som är mest crazy och springer mest, de håller ju bara på att springa nu, så det är helt sanslöst, va? Och sen de här andra paralyserade, de blir ju deprimerade då. Ja, där har jag varit också, kan jag säga. De blir deprimerade och känner inte att de har någon funktion i samhället och vet inte var de ska ta vägen någonstans och vad är syftet och vad jag kan inte
jag kan inte tillföra någonting för att jag är inte den där fantastiska liksom brighta personen som de vill ha och så vidare. Nej, och den beskrivningen tror jag allt för många kan känna igen sig i. Jag också. Men jag har ju gjort det att sen ett par år tillbaka så jag har helt släppt. Alltså jag lägger upp någonting på Instagram i halvåret max. Jag håller viss koll på sociala medier och sånt där naturligtvis. För det är en del av mitt jobb. Men alltså privata, jag har släppt det helt. Jag har släppt alla liksom pretensioner. Den bild av framgång som jag hade för bara några år sedan har inte jag längre idag. Jag låter mig heller inte frustreras över huruvida jag har gått i mål eller inte i den här då målbilden för framgång som jag har. Så jag bara helt släpper. Nu åker jag med av livet och så får det ta mig dit det vill. Jag kommer inte jaga på samma sätt som jag upplever det du beskriver och som jag känner igen både mig själv i, men också hur samhället är stort just nu, att man jagar hela tiden det här som vi matas med är lika med framgång. Ja, det är ju inte alltså det är ju inte så vi ska leva egentligen. Nej, vi jämför ju oss hela tiden med någon som framstår som lite snyggare, lite bättre, lite rikare, lite så här. Finns alltid, kommer alltid att finnas. Ja, och det är ju bakom de sociala medier. Det är så här, jag vet att det finns en sån där indianskt ordspråk att du ska aldrig kritisera någon innan du har gått i dens mockasiner i två veckor, de säger. Precis. Och det är denne individs mockasiner i 14 dagar och sen kan vi snacka. Liksom. Men det är ju olika, vi har ju liksom alla olika stories. Alla bär ju på intressanta upplevelser och historier. Va? Och det är liksom, det finns en anledning att man gör det man gör och vad man har hamnat där man har hamnat och så vidare. Men just när man börjar jämföra sig med andra, det är det som är farligt. Och sen är det ju då att det här med att man är kreativ, så länge man tycker det är kul att hålla på och mäcka på liksom med det man gör, så gör man ju det. Så känner jag av att det är så fort, så länge. Ibland kan man känna så här, jag orkar inte, nu måste jag vila. Och så kommer liksom den där spirande känslan inom en, nej men gud, jag vill skriva liksom. Och så länge man vill det så gör jag det. Men det är inte att det är något tvång och någon piska som liksom säger att man måste det. Utan det kommer inifrån. Helt enkelt. Jag träffade en vän till mig som är konstnär. Han sa det också, vet jag, till mig vid ett tillfälle. Så jag har den där. Så länge den där elden brinner så skapar jag. Ja. Och jag håller med. Det, va. Men inte det här liksom att man ska prestera för någon annans skull. Då bränner man ut sig ganska snabbt alltså. Ja visst. Och folk som inte nödvändigtvis har, alltså jag tror vi låter andra ha för stor påverkan över våra egna liv. Exakt. Och det kan ju bara bli fel. För du lever ju ditt liv, du lever inte någon annans liv. Det är ingen idé att du försöker leva någon annans liv eller så. Alltså har vi våra unika vägar och vi ska gå. För vi ska ju utvecklas. Det är så jag säger. Vi är ju här för att utvecklas på olika sätt. Vi har valt olika vägar för att vi vill utvecklas. Och vissa har valt en väg som går åt ett håll och andra har valt ett annat håll. Och mer utmaningar eller mindre utmaningar. Det är beroende på vad själen vill. Liksom. Så ser jag på det. Sen, jag menar, som du vet, jag gör ju konsultationer också och sånt. Va? Så att, och jag har ju lärt mig jättemycket från de som jag har konsulterat under de här åren. Så man lär sig ju jättebra. Alltså man får ju inblick i människor. Och vad de kämpar med och vad de har för utmaningar i livet och så. Men människor vi är ju starkare än vad vi tror. Ja, det är vi. Det tror jag vi har fått om bakfoten. Att vi vi är mycket, mycket starkare än vad vi tror. Dels det, och sen tror jag vi är alldeles för dåliga för att ta hjälp av varandra.
Absolut. Och särskilt i Sverige. Lite som det ja, beskriver i landet. Ja, det är det här. Alla är rädda att säga någonting som kan uppfattas som att det är en försvaghet eller... Ja, ja. Visst. Man ska ha en bild av någonting. För att jag menar, det där kan jag säga som är mycket utomlands, delvis i Frankrike, mycket boende där. Och jag menar, om jag tittar på mina franska vänner, jag menar, gud, de kan ju berätta saker. Man bara, what the? Mm. Alltså, som jag aldrig skulle höra från en svensk kvinna till exempel. Jag skulle aldrig kunna uttrycka sig på det sättet. De skulle ju tycka att det var så pinsamt eller visa någonting som de inte ville visa. Va? Ja. Det är något, det är kulturellt, absolut. Och det, vi behöver ju utveckla oss där. Och jag tror att vi kommer att utvecklas i det här landet. Det är absolut helt bombsäker på. Utifrån de jag har träffat också i mina konsultationer. Så jag kan våga säga det. Alltså. Mm. För att det är ju det att människor känner ju att det är något som är tokigt. Va? Att de är på fel väg. Eller det. Så att det är ju ett första steg. Mm. Mm. Att, Ja, du... Ja, men och där kommer ju konsten in som en stor inspirationskälla och hjälp. Mm, katalysator. Katalysator, för ja. Olika tankar och känslor och skådningar. Mm. Och sådär. Och det är det som jag tycker som är med dina berättelser i ditt fotografi. Jag känner så att när man tittar på det, att det är vackert och man blir stärkt av det också. Alltså det är ju det, va? Det finns en positiv känsla i det här kreativa, i det här vackra med naturen och de här människorna som interagerar och visar liksom kraft. Och det behöver ju vi nu, va? Mer än någonsin. Ja. Det är det jag tror naturen, det är den ger mänskligheten. Det är ju också att vi förstår också att vi är starkare än vad vi tror. Mm. För att rädslan får ju oss att tro att vi är svaga, va? Men det är bara massa, vad ska jag säga, mind control bullshit. Absolut. Ja. Så är det. Att jag menar, det där vet ju alla som har gått igenom olika utmaningar i livet. Att så här bara titta tillbaka och shit, det fixar jag också. Liksom. Mm. Mm. Ja. Ja, du redan. Jag måste lite grann. Ja, nu ska vi. Ja, precis. Men det var jättehärligt att ses och dela ett litet... Lite tankar och... Ja. Ja, vad är det mer jag skulle säga? Är det någonting du känner så här som du vill avsluta med? Och hur du känner inför din framtida kreativa skapande? Oj, ja, gud. Om det är något som du har kommit fram till så där som du vill dela eller ja. Gud, vi har touchat väldigt mycket nu. Mm. Nu jobbar jag ju inte så jättekreativt egentligen. Mm. Det här får du klippa bort. Men... Nej, men det, så du har ju, jag menar, det finns ju där hela tiden. Man har ju olika perioder. Ja, alltså, jag kan ju erkänna att jag har ju varit likadan. Jag har ju inte haft tid. Jag har ju bara suttit och skrivit och gjort hemsidor och meckat på. Ja. Massa grejer. Nej, men... Jag har ju inte haft tid. Jag har ju bara varit administratör kan man säga. Ja. Man har ju de här perioderna. Men det finns ju alltid något som ligger och gror någonstans. Ja, jag vet absolut. Alltså, jag har ju varit lite utbränd för ett par år sedan. Mm. Blir det väl nu. Och jag upplever mig själv återhämtad från den ganska fruktansvärda upplevelsen. Men jag är inte inne i någon kreativt projekt just nu, utan jag har liksom taggat ner på mina egna förväntningar på mig själv. Mm. Och i det också hittat ett helt annat välbefinnande i livet. Mm. Så att kommande projekt
sätt och liksom saker som jag initierar själv kommer inte. Jag känner lite så här, av dem du har gjort, vad känner du liksom att du skulle vilja utveckla mer, eller vad har du dragit för slutsatser? Jag tänker också rent tekniskt kanske också. Jag skulle vilja och också behöva lära mig att släppa kontrollen. Mm. Att jobba mer. Mm. Jobba med det enkla. Att gå, väldigt mycket kan sägas också med väldigt enkla medel, tror jag. Så att jag har jobbat ganska sådär. Det har varit mycket attiraljer och mycket folk inblandade. Och det har varit kostym och modeller och sådär. Jag skulle vilja jobba mer liksom renskalat. Så. Och hitta liksom känslan av att det behöver inte vara så styrt och så kontrollerat. Mm. Det blir ju lätt det när man ska skapa en scenografi. Ja, gud, ja, det är ju som en, jag menar, det ja, och man håller på att dirigera assistenter hit och dit och det är väldigt liksom man är uppe i. Jag skulle vilja. Det har vi ju inte sagt så mycket om, men till exempel när du fotade på slottet också. Ja. Jag menar, där var det ju, det var ju ett jätteteam i en vecka. Ja, en hel vecka, precis. Mm. Nej, men jag skulle vilja, jag ser fram emot att bara få vara i skap, att det inte blir så framforcerat. Mm. Utan att det bara kom, att låta det komma till det, snarare, än att jaga det. Och att liksom, liksom försöka få ihop något, modellera fram något väldigt på kort tid och oftast alldeles för lite budget och så vidare och så vidare. Koka soppa på en spik. Jag vill liksom bara kunna, ja men, och måleri, jag skulle vilja bara få måla i min egna takt och få se hur en bild växer fram. Men det är ju så, jag menar, jag känner ju samma sak, jag håller på hela tiden och meckar och håller på med mina vävar och målar jag ju också. Ja. Det är inte så här att det här kommer att bli någonting, jag har ingen aning. Nej. Ja, nej, men bara få vara i en ganska så här intuitiv, lugn process som inte har något krav på slutmål. Nej. Annat än att det handlar om för mig att gå in i något slags meditativt skapat tillstånd. Så där är jag nu. Att jag jagar inte en vision. Nej. Så. Du är liksom lite i laboratoriet eller vad man säger. Ja, och lite grann också. Jag är i ett stadie i livet där jag liksom lite grann inväntar en inspiration eller ett infall av någonting, ett intryck. Nu är vi också så strandsatta i och med pandemin så att vi är ju bara, jag saknar ju i allra högsta grad att få flyga iväg och få nya intryck och inspireras. Men tills vi kan göra det igen så jag tar det ändå med ro. Jag tillåter mig själv att ta det med ro. Förut har det varit väldigt mycket springa, karriär, fort nu, det ska presteras, högpresterande och sen lite utbrändhet på det. Så att nu handlar, eller nu måste det kreativa skapandet och konstnärskapet få handla om att bara få känna in, vad kommer till mig? Men det är ju lite så det är också, att allting har sin tid. Och det är då också när man skapar nytt, alltså när man gör saker, man har inte någon tanke med vad det ska leda till, utan det ja, man måste testa sig fram också. Ja, precis. Då får vi se vad det eventuellt kan leda till, eller vad man ploppar upp härnäst liksom, och i vilket sammanhang och sådär. Men än är jag ju inte död, så att någonting blir det. Så får vi se hur det blir med den här filmen också. När den... Ja, gud ja, ja. Den ligger bara... Den kan dyka upp eller om det kan bli... Vi får väl, vad är det man säger, ropa ut lite om det är någon som är intresserad och visar den också. Verkligen, och jag har ju känt att bara vi får liksom en andra utställningsmöjlighet så, där, så är den ju färdig. Ja, visst. Det är också en sån där sak, den kanske inte ska, alltså den kanske bara ska publiceras och så får man se lite var den hamnar. Ja, exakt. För att den är ju, jag tycker den är väldigt intressant. Ja, jag är jättestolt över den. Det blev väl en hel
film. Mm. Alltså, den är inte, ja, på 40 minuter cirka. Mm. Ja, precis. Ja. Ja. Vi ser vad framtiden bär med sig. Det blir spännande. Ja. Det är precis som du sa, du hamnar i ett sammanhang där, precis som med John Bauer-gruppen där. Ja, exakt. Eller utställningen där med Carl von Linné var det, Carl von Linné. Ja, precis, exakt. Ja. Och så helt plötsligt så föll alla bitar på plats. Ja. Där. Så att, det är väl lite så med den här filmen också, att den ska någonstans, det känner jag också, någonstans ska den placeras i något sammanhang och den kommer att hamna perfekt. Mm. Mm. När det är dags. Liksom. När det är dags, ja. Mm. Okej, Rickard, då får du ha en fortsatt bra eftermiddag. Så ja, ska jag klippa och klistra, får vi se. Ja. Eller jag ska lägga upp den här. Jag skickar den till dig också, så vill jag att du tittar på den. Gud, stackare, nu har du liksom 2 timmar och bara... Nej, det... Alltså, det får ju bli så. Jag tycker det var bara första kanske tiden där som jag får klippa bort lite. Första kvarten av haveri kan du klippa bort. Mm. Mm. Ja, men kul. Jätteroligt. Men det är naturligt.